Dagens sommargäst är Olle Jönsson, sångare i dansbandet Lasse Stefans. Bandet bildades 1967 när Olle bara var 12 år. De anses vara Nordens främsta dansband och har sålt miljontals skivor och vunnit 4 grammisar. Just nu toppar de försäljningslistorna i Sverige och drar tusentals fans till sina spelningar. Olle Jönsson, välkommen hit. Tack så mycket. Tack så mycket själv för att du tar dig upp i ottan så här mitt under pågående turné och kommer att besöka ja, oss. Ja, jag gick väl om. I hyfsat tidig gör man annars så kommer man inte säng för kanske 3, 4, 5. Så där. Så då är det inte så lätt att gå klockan 8. Men jag var väldigt imponerad på ett hotell som ligger här i Stockholm som jag brukar ligga på när jag är uppe och skivar. Det är, vad heter det? Hans hotell, Benny Anderssons, det heter ju Rival. Maria Torget. Där ser vi gärna folk till fram till klockan 11. De andra de stänger 9:30 och så 11, det är liksom lagom att gå upp 10:30 då och käka. Funkar som dansbandsmusiker. Men han vet ju det som gammal musiker att man sover lite längre. Musiker eller de som jobbar morgon på tv. Ja, det är bra att vi är välkomna. Men du är ju van vid det här livet, eller hur, Olle? Jag vet ju inget annat liv. Du har gjort snart 50 år. Ja, jag vet ju inget annat liv. Nej. Och jag menar, när man gick där hemma 8-10 år och spelade Elvis, låtsade med en mattepiska och så var man Elvis. Och så fram till dags dato så är det mycket vatten som har runnit under broarna. Mm. Men man har ju trillat i många gropar med, men jag skulle gjort samma om jag fick leva om det. Mm. Brukar du tänka på det, hur livet hade blivit annars? Ja, alltså det är ju jättesvårt att säga. Alltså, man hade ju drömmen om att fråga det. Alltså, och sen ska man ju betänka det att jag hade 7 år så hade jag underkänt i musik. Så det var liksom inte utstakat. Men på den tiden så önskade jag att man skulle bli lokförare eller man skulle bli försäljare. Eller man hade liksom inga tankar på att man skulle kunna leva på musik. Det fanns liksom inte i sinnevärlden. För alla sa ju liksom, vad ska du syssla med när du blir stor? Så de alltid, ja, musik liksom. Det. Och det frågar om det fortfarande, eller? Ja, vad ska du göra när du blir vuxen? Men vi har ju sett en bild på dig som en liten 12-åring, som en del i bandet. Mm. Hur var det att spela i Lasse Stefans på den tiden? Det var ju spännande. Det var ju många brudar som tittade på oss och sånt där. Så det var en fantastisk upplevelse. För som musiker så då tyckte man liksom att det drog alltid blickarna till sig. Man är väl någonstans inom en så bor du väl en... ja, vad ska man säga? Att man har ett stort bekräftelsebehov. Mm. Exceptionist kan man väl säga på något sätt. Var det du på trummorna där som vi precis såg? Ja, och så är det jag där. Mm. Det var lite mer rock and roll på den tiden. Men när bytte ni S-et mot Z-a då? Det gjorde vi i Kristianstad sommarlust en gång i tiden. Vi skulle spela där, för du ser att det var många S där. Ja. Och han som dansarrangör, han hade ju inte så många S. Så att det sista S-et där fick bli ett Z-a när han satt ut. Det så körde vi för varje dag och tittade. Idag är det ju inget dansband utan Z. Alltså. Nej, men ni var först. Vi var först. Ja. Av en slump. Av en slump blev det ju bara egentligen. Men under alla dessa år, jag tänker, du måste ha upplevt det mesta från scenen och sett det mesta ändå ute i publikhavet. Finns det något minne som sticker ut? De minnena ska man kanske inte ta dem här man har sett på scenen, men jag kan säga i stort sett man har sett allt. Man har ju full utblick över publiken när de dansar. Och ja, jag vet, någon gång så fick vi ju på den tiden så var det en låt som var populär som heter Ratata, som en svensk kom som heter Rotation hade gjort. Jag tror vi spelade i Växjö en gång. Och vi fick syn på en stor, mörk man liksom, som dansade ut med kanterna. Och han dansade precis som han dansade på glödande kol. Han steppade som en steppande höna, vet du. Och vi kunde inte hålla. Alltså, vi bara brakade ut i ett skratt. Liksom. Men det är ju sådana grejer som händer. Alla dansar inte. Jag kan inte själv dansa till exempel. Men så man har ju sett och hört det mesta. Ja, det kan jag tänka mig. Ja. Men Olle, vi pratade precis innan du kom in här om att det var lite upp och ner med fysiken. Du drabbades av diabetes till exempel för 2 år sedan. Det var det, ja. Ganska dramatiskt också. Ja, det var under inspelningen av Så ska det låta med Kalle Moraeus. Då kände jag att jag började bli kissnödig. Så jag sa till Kalle, du får bryta inspelningen här för jag måste göra kissa. Och kissade och kissade och kissade och kissade på planen för jag kissade. Och så. Och skulle vi ut och äta med skivbolaget. Och då drack jag 3 liter Ramlösa till maten, tar jag. Och sen när jag gick ner för trapporna på flyget i Kristianstad så kissade jag i byxan helt enkelt. Och jag kom hem, alltså jag bara slog det ifrån mig. Så började min fru om att slå upp ett stort glas Fanta med is.
Och det kan jag säga att det var det mest njutningsfulla jag har haft i munnen någon gång. Jag bara, Men jag märkte att det här är ju tokigt. Så jag åkte in på sjukvårdscentralen dagen efter. Då hade jag 36 i Stockholm. Så frågade hon om de skulle ta ambulans in, som om min fru var med, så hon skjutsade mig in. Om man ska ligga mellan 5 och 7? Mellan 5 och 7, sådär. Hur är det idag då med diabetesen? Jag har ju gått igenom en hjärtinfarkt, men nu ska vi inte prata sjukdom här. Men det var mycket lindrigare. För det här diabetesen blir jag ju påminn om varje dag. Det gäller ju liksom när man står på scenen och vet att man har ätit tillräckligt och sådär, för att man svettas ju fruktansvärt upp. Men har du förändrat livet någonting efter den här diagnosen? Det har jag fått göra med sötsaker och det här, va. Innan kunde du stå sådana här stora påsar bland godis vid min stol i bussen. Men det fick man lägga av med. Så att, fortfarande vill man ju hålla på, va. Man vill ju liksom inte... Så man får ju sköta sig helt enkelt. För jag vill inte, jag är ju bara 61 år, så jag vill ju fortsätta ta till och spela och sjunga. Ja, det är ungt, eller hur? Ja, egentligen är det ju det. Alltså, vi i Sverige är ju så åldersfixerade att säger Olle Jönsson 61 eller så. Men vi var i USA och Nashville för 3 år sedan, då såg vi Kenny Rogers, och han närmar sig väl 80-strecket. Och det var ingen som reagerade för det, för det var bara liksom, gick han upp och körde Gambler och alla applåderade och ställde sig upp. Men Sverige har blivit lite åldersfixerat, tycker jag. Men det här med att du har sagt tidigare att du ska lägga av, det var egentligen bara vill och spår. Du kommer fortsätta. Ja, det var väl tungan som slant i väg. Du skojade lite bara. Det är bra, Olle. Men du, vi vet ju att du har haft en enorm flygrädsla som är botad nu. Nu har du haft knappt rädsla istället. Han som jag gick för då, Göran Ornell, överläkare för Kristianstad, han var ju själv flygare sedan 30 år. Han hjälpte mig om det, men du skulle veta, sa han, när du blir av med en fobi så får du en annan. Och helt plötsligt fick han liksom knappfobi. Och det är helt skruvat. Jag tror att den blev framkallad av den där terapeuten. Jag vet inte, men han snackar någonting om reptilhjärnan, att vi har det. Och så, det är inget problem, jag ser en bok med vita knappar eller en bok med svarta knappar. Men jag ser ju det blandat. Och... Men du kan ändå ha på dig en skjorta med knappar. Ja, det spelar liksom ingen roll. Men det har varit problem, det var olika färger på dem. Jag vet inte om du har varningssinnet. Jag vet inte, alltså, men jag bryr mig inte om det heller, för jag behöver inte närma mig problemet. Så du har beordrat alla i bandet att enbart ha likfärgade knappar? Och definitivt inte komma med någon bort med knappar i stånd. Sådär. Så när jag har varit och ser här idag, så ska jag upp till Sunne. Vi ska faktiskt vara förband till Takida. De var här bara förra veckan faktiskt. Ja, och det är ett fräckt band. Och sen ska vi på en konsert i Rättvik och en konsert i Säter. Och en konsert i Malmköping. Så det har blivit lite konserter nu på sommaren. Med, så att, Får du något ledigt då? Ja, och då bara liksom är jag på min lilla avstyckade gård där för Kristianstad och bara ligger på gräset med mina hundar och katter och allting runt omkring. Och sortera knappar. Nej, det gör jag inte. Nej. Men jag tycker liksom att egentligen är jag en stadskille. Alltså, jag är född mitt i Kristianstad, kan man säga. Men de får nog bära mig med träfrack när jag ska ifrån Rötved, som det heter där jag bor nu. Det är så underbart skönt. Mm. Men det är väl fint att ha just så starka rötter? Ja, det är det ju. Det är det ju faktiskt, att man ska aldrig glömma sitt ursprung. Man ska stå fast med fötterna i mulan, för det kommer ett liv efter detta med. Olle, så himla roligt att ha dig här. Jätteroligt. Tack. Och grattis också till första platsen här på albumlistan. Ja, den sålde ju god redan första dagen gick ut. Alltså, ja. Så att, jag menar, det ska man inte göra idag, men det är vi och hårdrockarna. Ja, det är snyggt.